Så basically sövan jag spelar så får jag stött nu. Jag stöttar att det är bättre sina Mario. Och så skulle jag spela Mario Party. Jag vet inte så glad på jag stöttarna. Men så blir det bara Mario Party. Till Mario Party? Party mode. Party mode. Som är det party mode. Det är det party mode. Jag har fått en glinter i här. Okej, det är bara shit. Come on! Så. Oh! Oh my god, ska jag vara surt där? Du var så surt? Esbern proper gentleman. Damen fist och Jordan fist. Det var Andreas fist. Jordan fist. Så damen. Andreas fist. Det är som evolution, dinosaurier och så apor och så människor. Okej, det är de förvirrade spann. Det är första gången att röjna skilja. Det är kvalitet i nekvärgen till er. Jag får bara streama nu. Det är trin. Sjukt då. Alltså knappt. Han skippar det. Inte happ skip eller jump. Nej, det börjar jag inte med. En misspengar. Yeah. Come on. Ja, Special bonus. Special bonus. No. Du är så. Vad är det att Mario Party 2 etablerade de akkurat samma maten? Hej, helt klart. Personer vill länka och Ireland. Nej. Nej! Du tvattlar. What? Kurbesti. Okej, du blev dock kvattlet att lägga. Nej. Okej, jag ångar inte prövat att spela. Så jag har inte en kika händer. Ja. Inte det kvattlet att spela. Cheap chase. Alltid cheap av det. Two chase. Cheap? Chase. Ja, cheap. Chase. Okej. Vad säger han? Swim like mad to avoid the hungry, cheap dive to avoid bomb and avoid. Och så tror jag ordet tutt och sätt. Jag klarar B för your dive. Okej. Nej, det är alltså. Det är det största B som faktiskt är sett. Men det är sett. Nej, det är faktiskt. Ja? Jag vet inte. All right. Wow, yeah! Oh! Så det var det kär. Så där. Oh shit. Esbern, vi ska köra stäcka. This is framför mig. Esbern, hur ska finna det med? Det är en shit. Hey! We can talk. Ja, okej, alla. Kan jag inte det så bra? Next level strategies. Next level strategies. Okej. Jag missade bara 5 kronor. Nej, du spamar. That's it! Party pooper in the house. Så det är allt. Det är inget så. Så. Ska partnern bli när? Hej! Det är dumt bra. Jag har stött en dit. Suck it losers. Ja. Suck it losers. Allt är sugen på det. Nägar ska poopa så det är sugen. Så där kan ska poopas. Så man får alltid till junk lunch där. Du har alltid till twigen här som går ut där. För att alltid... Lät wisst komma någon gång. Fui, för att du har stött en lång gång. Skills. Fuck skills! Fuck skills! Så vad hände? Bara 2? Så där? Ja. Nej. Nej! Nej. Åh! Hade direkt perfekt. I det minsta var det tjej. 20 grader. Mad skills bitches. Du sliter för att det var. Jag vill hacka spelet. Jag vet inte vad... Jag vet inte slagers.
till kloroform så kommer det ordentligt att leva i svinnet. Jag beklassar, kom. Vi kan inte. Nej! What? Kontrollaren är... Nej! Oh my goodness, det låter nu. Hammer, what? Hey, come on, dude. Fuck! Donkey Kong, get your shit together! I go fuck! In the freaking hammer. Jag fucked you up här. Jag är så stark. Jag vill bara skumpa. Ger inte ett bara ner. Plattformen är till flyget. Du fucker dig. Oh my god. Kan man inte klara? Du vet detta nu. Jag vet inte vad ni gör. Det rycker inte. Spela bra. Jag hänger. Oh my god. Ja. Dude. Ja, det var så skrytigt jag med. Alltså, man men så man släcker aldrig av. Det bara... Man klojar så lätt. Vad ska du vara med? Jag kommer mangla en på. Ställ upp, lägga hammer. Då blir det hammer. Ställ shit på. Fläckar det Bra på ett Esbern till chans inte alla nu. Jag vet, men det är chans. You have the chance. Vad är shåning? Jag vet inte vad det är. Ages. Chance time? Oh shit. How appropriate. Du skulle sagt naga. Jag minns med pengar. Jag är framme så att det Du är på chatta och pengar. Ger i det alla pengarna här. Kan du stå i? Ja, men jag var bara chance. Chance time! Jag nickar totes. Så vad I think? Okej. Du hoppar bara och blockar långkort. Det är man så. En Mars-fans. Ah shit, det har gått för sagt. Man kan faktiskt välja då. What? Bara så Jag såhär. ser bara på mig. På mig, eller? Yay! Woo! Det sa också grönt som druckit. Gott gröna. High five. Gimmar. Nej! Onchen high fives. Inte på en så man. Onchen high fives. Let me introduce you to an old chance time. Jag vet inte. So far, so the issue passer. That sounds like fun. Even if jag var så kör. Ja, på kvart ska du styrsta. Så här. Vad var det så? Ska man så gänga? Jag hade kört. Go away someone! Hade Andreas. Är man en Peach? What? Personen är längt här. Ja, nu är det bara till mig. Simon, it is Så om där time. så tävlar man med en skott. No! Ja. Google! No way. Someone! The nerves Símun, please! Show mercy! Visst du drömmer? Fuck! Cheap tactics. Hitsäkrar väl där. Inte lätt han. If I can shut me dit. Det är faktiskt finns där liksom. Kan inte? Jag tror vi kör gång till jag kan sätta dansar på något till Esbern. Vad skiftas det? Ja. Ready? Jag får där då jag då spär helt ju spär. Det är nog hundra. Att det är så snöjt på alla mat. Ja? Hade så snöjt på alla mat eller? Det säger jag. Förtjänar det rör. Du, Nej. jag har ju kapping så det är bara tror att ringla. We can over it up. Ja. We can over it all.
Nej. Jo, det er Puss åt pussy, Levi. Du är inte skeleton king. Pussy. En vinnande pussy, okej? Nej. Not you shame, Levi. I don't care. Jäklar, jag säger varför. I don't care, man. Where's your night chance där? Hade lagt, Levi. Alltså säga en så väga så lagt. Wow. And there you go. Tänk att börja de här. Ja, jag Tänk att de börja då också som kör Facebook och känna mig och så skriva en bounty i hötten till mig och så. Jag spelar efter. kör en bounty av Facebook. Alltså jag hade misleading guide som hoppar på den här freaking. Hej, Símun. Kusse heita. Rum. Viesku se shonde. Det var ju man vänta så. Just då. Vilka shit. Oh my god, du väntar så här. Símun! Kom igen! You bastard! Suck it, Levi. I forgot. Heita det riktigt bra. Är du seriös så? Tack för det. Är du seriös? Han är perfekt. Det är så bullshit! Wow. Oh my god. Men jag ska väl lägga oj. Vi ser inte. Wow. Come on, man. Skeleton king. Oh my god, kan vi tycka om? Ska vi? För en. I am the skeleton king. I should use my skills to Just skills! Skills, do you mean like your only purpose? your body. Don't forget about me. I guess this is it. I'm toying now, what? That's a purpose in life, bro. I'm toying! Hey! Det är mer än det där. Okej. Don't forget about me. Så kan det ge några? Ett omvänt. Your choice. First neck. So, we see if I order neck. What's your full match? Jag stöknar jag. Akkurat bra. Trampa kan du välja? Ja, att kan inte skulle välja. Ja, okej, jag hade med den. Han hade ena så stött när du var chatlev. Att han ena så stött när du var chat. Att han var också cool där. Jag vet inte för mig Han säger jag går med Esbern bara. Och så först bara in Ja. Ja, okej, det är bra. Så kanske jag sport så bra. ge lite kaffe hämta med bleaching, ja. Att jag ska game show. Det är game show. Tour game show. Sorry, man. Alright. Så förberedd. Du kör stökna, du kan ta anklen fram här. Du rör på stökna där, så jag. Toy, jag trusta. Oh my god. Oh my goodness. We got the... Oh my... Bära tvärstopp, Esbern. Oh my god. God. Jag missar det bara. Ja. Stopp nu, glad. Look at me, skit, jag kommer färdig. Jag like lever missen det. Ja. Tack på. Símun. Ja! Kom igen då så vill du ha mig. Kan vi Símun? Vi självan. Seriöst? Jag är klar. Ja, man. Oh my god. Suck it, Levi. Kvar främst nu, va? Kvar nu där. Kvar nu är de här bara.
Sorry, okay? Símun taker allt från mig! Suck it, Levi. Oh man. Símun, hur så under åt mig? Nu, Jan, kram, nej. Nast, främst. Jag känner inte mot dig. Jag är mega fisk mot dig. Hej Levi. Du var liksom, suck it Levi! Suck it! Så det är liksom, att du fick checken där. För det är bara nu och så shit. Douche mot mig. Ja, du fick checken där. Appa nu. För det är bara nu. Ja, 5 runder. Oh my god. Okej. Ja, 3 nu. Flipsat Spæla bara. Jag fighter Millennium Star. Go wish ya. Ja, tack för Nej. Pat? Han är nöjd. Kan jag inte göra? Han hävdar att jag köper att vinna och så att vi kan touchgrund. Shit, det spelar det. Jag vet inte så det. Jag ska Bowser där. Man minns det just an angle. Just tweet. Oh my god, du missade 2 kronor så. Holy fuck, är så slött. Trust att du ser Yeah! Uh-oh. Kan vi se på Bowser? Levi, han var nog så jag kan jag kaffe. Allt det där. Det är connected till musketerarna, jag vet inte det där. Musketerarna? Det är det där inte. Okej. All right. Du fick den där. Ja, jag kan det. Jag också för visst allt med blurry allt möjligt. Stjärna där. Fan att du lovar. Hey, remember me? I didn't forget. I didn't forget. All right. Det gick så på att chance time bröt i spelet. Känns som i starten lika svart som Astrid. Så gör det Levi så glad. Så bräckar det va? Och så tog det allt bra. Det var så gott. Ja, tackar vi chance time. Liksom okej, du tog allt från mig. Vi tog på att det här som... Slap your shit. Vi tog på att det är att vi går där. Nej, det kom bara en styck. Du tog 2 stycken fram mig. Esbern är klar, så säger jag kom. Ja, jag förstår inte hur du gör det där. Du skulle svimma undan. Nej, jag har inte satt det. Ja, vi fänger det. Okej. Spotlight swam. You just got spotlit. Showed us the minigame. Yeah. Gott. Så står det med. Style. Alltså, dejlig chance time. Take a chance on me. Kanon. Han har skrivit. Wrinkle his spear. Wrinkle, my mustache. It's sån extjökners. Esbern. Det är sån extjökner lika väl, det är nej. För de var näst främst. Oh my god. Det är bara att jag fick alltså 3 först kronor här alltså. Esbern Jäger. Det är inte några stjöknor! Vi får en egen stött nu. Fine star. Det är sån oh. Jag tror det. Jag får för pengar eller? Ja. Det är så nej. Då spår man dig. Oh! Sardin. It looked like some other high five for them. Yeah, suck it this Yeah. Willy loser. Hoppas du inte andra upp i här. Esbern, jag hoppas inte andra upp i här, okej? Kaffe ledig och kaffe lediga. Kaffe pizza. Shit. Och så det är så slipsjakt som sitter fast i ursäkten då. Det bara blir halvt. Nej, Ger. Kan vi se i-check rätt för det här och en falska aktenärs. Oh shit. Ja, Esbern vann. What a firework. Vad får du nu? Inte där. Beautiful av det. Okej, en chance time, Levi.
bullshit där. Alla shit. För sådär attast. Kastar Ellie och lever för det. Loser. Du Luigi. Du ändå hatt något där. Oh man, det är så fuck.